We need to locate a bomb. Välkommen till helvetet. Och med det menar jag inte Theme Park. Jag menar det faktum att jag är nere i fucking jävla koppar efter att ha förlorat en lång rad matcher. Och även om min winrate har stabiliserat sig något så verkar jag inte komma härifrån. Så vi kör väl omkring med drönaren här. Har lite the scenic route. Väntar på att se om våra lagkamrater helt enkelt hittar någonting. De gör det som vi lägger in någonting på om vi hittar någonting. Okej, ovan våningen. Bra att veta. En fördel med att befinna sig i den här ligan, det är i alla fall att man inte behöver oroa sig ett jävla dugg för att ska spawnkika. Jag lovar, är det någonting du inte behöver oroa dig för? Ja just det, ja. De har ju byggt om den här förbannade kartan så att du märker inte gör det där längre. Vi tar oss in på markplan. Kompromis, som det heter på vackert språk. Bräng sitter. Okej, då får jag vara försiktig där. Eftersom som sagt, klubba sälar. Blast plockade nästa. You've been spotted. The diffuser is no longer in your possession. Var är diffusen då? Där borta. Vi använder oss av det. Ah, fan också en eldad. Vi behöver gå och hämta den där saken. Ah, fan vad jag springer in i de där sakerna då. Ross verkar inte vara här i alla fall. I alla fall inte riktigt. Op 4 last operator standing. The diffuser. Nej! Fan också! You have dropped the diffuser. Thank you. Nice. Op 4 neutralized. Mission successful. Det var jag och Glass som fick kompensera för det där. Intressant nog valde Glass att gå för the kill, men i det där fallet så tänker jag faktiskt inte klandra honom för det. Utan jag tycker det var helt rätt val han gjorde. Och hade han plockat upp mig där så hade Legion antagligen hört det. Det hade inte varit bra för mig. Men det är lite pinsamt det där med att jag faktiskt insåg precis när jag slängde över att fan, tänk om det finns en frost trap där. Jag var för fokuserad på den, på att spela aggressivt. Då så. Då tar vi väl upp oss och ser om det finns. Då är nästa punkt här borta. Drone has located a bomb. Då tar vi väl oss in vid teacups, upp samma väg, sätter spräng och skjuter helt enkelt. 10 seconds before insertion. 5 seconds to go.
Hörvård, stridsrop, gott mitt. Proceed to bomb's location and defuse it. Ja, den där tror jag, om inte du ska ha. Tack. Starlight. Eller är det Arclight? Han heter B-52B och jag kan bara anta att han menar flygplanet. Och då kommer inte jag ihåg om det är Arclight eller Starlight som de kallades. Nej, jag fick inte det. Oh fuck. Ah, glass. Tack. Jag drönar och tar en titt. Geomine här. Han sprang utanför. Aha, jag har hade tydligen två i mig. Reach charge activated. Letting the charge. Kan gå ner. Eller skytten bekämpat där det väl. Det där var verkligen världens jävla svengelska. Kan gå ner. Det ska vara skytten bekämpat. Snacka om mobbing av dock där alltså. Första rangens mobbing. Så sätter vi igång. We need to locate a bomb. Off we go. Nej, men när det kommer till just Rainbow Six så ligger det att ropa Tango Down rätt. Det ligger i min själ sen de tidiga Rainbow Six. Det gör bara det. Vilket är intressant. Jag har för mig att Tango Down aldrig nämns i boken. Det sägs aldrig i boken. Inte så mycket jag vet. Kan du bara få den där förbannade bomben i ditt sikte så... Jaha, det kunde du inte alls det. Så, tack så mycket. Då fick vi credit where credit is due. Sen, du kunde verkligen inte vara i väg. Där du förlorade vi fuse. Och där plockade jag Legion. Tack Sofia. Verkligen nytt. Blitz. Reach charging plate. Keep you covered. One friendly operator remaining. Tydligen inte.
det här med att Sofia skulle faktiskt hålla mig täckt genom korridoren var tydligen för mycket begärt. Ska köpa Defense då? Alltså det finns en lång rad bra operatörer att köra på Defense. Jag tror fan jag kör Mute. Det är traditionsenligt och bra. Man antagligen gör det på den också. Om vi kunde låta bli att barrikadera mellan bomberna så blir jag mycket lycklig. Just en helt annan. No, no, shit, fuck my life! 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Shut up, man. Låt mig gissa, det kommer nu leda till att folk det är en jäkla massa teamkilling per dag. Nej, jag tror inte det på riktigt, men det har hänt tidigare att jag har blivit fullständigt lagspel bara för att de känner att deras egon är brutade av att annan är oartig. Visst, here's the thing, någon annan kan vara oartig. Barrikadera mellan bomberna. Reloaded! Gör bara inte. Ni märker att jag inte är. Och drönaren är nedkämpad. Det är en jammer där för att kontrollera för den som Heide förlorade. Kämpat. Sätter den där. Vi kan spela tid. Blackbeard och någon okänd kvar. Vi har inte visuellt på andra bomb. Compromised, de har en drönare vi inte hittat. Jag vill ha mer förvarning om de kom den vägen. Då hör vi antingen spräng eller att de går igenom där. Det finns liksom inte ett tyst sätt att ta sig förbi dem ännu. Tänk att det kommer med någon operatör i framtiden. Playtime. Down to 15 seconds. Scene clear. 10 seconds left. Friendly, last operator standing. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Synd att vi förlorade den där. Det hade varit bra för oss att inte göra det. Jag tror jag kör Ella faktiskt. Det är inte en av mina favoritoperatörer, men om ju hennes fäll... Nej, vi kör fan Frost, inser jag nu. Jag är bättre som Frost som, än vad jag är med... Alltså att köra Mute visade sig ju vara fullständigt värdelöst, för att de använde ingenting vi behövde muta. Protect the bombs. Lance is ready. Hang out the welcome mat. Sätter kameran i korridoren vid närmare efter. Så, klar. Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Op 4 has located a bomb. Setting the welcome mat. The welcome mat. Hoppa ner. Anledningen till att jag hoppar ner är för att jag vill kunna komma via trappan och flanka dem. När... Om och när de kommer den vägen. Alltså oavsett vilken väg de kommer så är flankning via trappan faktiskt en där jättedålig plats att börja på. Enemy drone dropping for scan. Jag ska köra en Lion bara för det. GP 28 up. Ja, där var min kamera. Reloading! Det finns det en nuck här nu. Fan, missade. Okej. Enemy drone incoming, starting the clock. Jag går runt och tar andra trappan. Det är någon här. Till vänster. Vid trappan. A bomb has been located by Op 4. Here, here. That is Blackbeard. That is Sophia. One Op 4 remaining. She's on. The fuse is here. Fucking it then. God, look. Op 4 eliminated. Mission successful. Jag önskar verkligen de här jävla personerna lät mig spela på mitt sätt. För jag är uppenbarligen bättre på spelet än vad de är. Och se, vem ska vi välja? Jag vill välja någon som har en elit nu bara för det. Ut fungerar bra, Capcan är bannad. Jag tror inte jag har fler elites på defense faktiskt. Du kör väl mute då? Jag tyckte vi klarade oss väl där i alla fall, så... Thank you.
Så då får vi bara hoppas på att vi kan avgöra det här också. Secure the area, keep the bombs protected. Vad fan, varför valde de det här stället igen? Det är inte direkt så att det här stället är värt att försvara. En av fienderna stack från spelet, mycket bra. Gärna fortsätta med. Be advised, Op 4 has found a bomb. Op 4 located a bomb, protect it. Jag tänker sätta så mycket större element som möjligt längs med den vägen. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Hörde en drönare, såg ingen drönare. Nah, där var det. De kör en Lion Scan, det första som händer i matchen. Inte. Alltså det finns bättre sätt att spendera en tid på. Jag får vara sån. Jag glömde bort att jag inte hade en till, men jag... Jammer activated. Jag har plats för en störelse, där till. Vi placerar den här, helt enkelt. Jammer activated. Men vänta, där hade vi den vid dörren. Ja, mig har de hittat. Fan också. Kom, se drönare. Bombs coming in for a scan. You have been spotted. Vad slarvig. Helvete är det död. Nuki är en sak, för Nuk sköt jag åtminstone. Men Fuse borde definitivt vara död vid det här laget. Vem? Vill jag till? Your location has been compromised. Bra! Hostile eliminated. Jag hade blivit besviken om det där inte hade hänt. Fiendens bästa var tydligen Brons 4. Vi får i alla fall en promotion till 1. Om jag lyckas komma tillbaka till Brons så är jag faktiskt nöjd med det vid det här laget. Vad är det men? Fan. Ja.